alltså, såg du det här? Oj, oj. Men senare Balder. Tjena. Hejsan. Vad var det med dig då, Valde? Du ser lite dyster ut. Jag är lite orolig. Orolig för mina drömmar. De har varit så hemska på sistone. Men du, Frid. Är inte din son Balder känd för att drömma sanddrömmar? Det är allvarligt det. Du, Frid. Du sticker ner på jorden och frågar alla ting om de vill skona Balder från alla sorters skada. Så ska det nog gå bra, ser du. Men hörde, varför leker inte du med alla andra aser? Försöker döda Balder? Jag är ingen vatten, jag är blind. Här har du en riktig baddarpil. Kom, ska jag visa dig. Och du ska sikta, skjuta. Där ska du skjuta. Vad är det som har hänt? En död! Nej, han är död. Jag som hämtar tillbaka min son Balder. Han ska få en puss, ja? Jag kan göra det. Gå här mot min hjältemodige son. Du kan ta min hjulbenta häst Sleipner och sticka iväg till Hel och förhandla med den. Off you go! Lycka till, ja. Ja, tack, tack.
hälsa Adrian. Hej, Anna. Finns det inte något sätt vi kan få tillbaka Balder på? Alla ting på jorden, kan ni lova att sörja Balder nu så han kommer tillbaka från hel? Ja! Nej! Nej! Va? Nej! Ja, vi kunde inte få tillbaka Balder från hel. Förmodligen på grund av det jävla loket. Så nu kör vi en rejäl likvänna för Helrans minne på hans skepp. Det största av alla skepp. Adjö, Balder! Adjö! Adjö! Tjenare Balder, hur är det med dig då? Jag är lite orolig för mina drömmar. De var så hemska på sistone. Jag får vänta lite. Vad var det du sa, Balder? Jag har varit ingen bra. Stora se, jag lovar att kunna Balder, ja? Ja. Lilla blomma? Nej! Så nu. Tänk på här nu. Dö! Hallå? Aceton? Det var snyggt där. Får vi se det igen, Marcus? Okej, jag gör det. Ja, du. Ja. Kan ni vara tysta? Stor lust man får fortsätta. Ja, kör. Jag har Hans Wiklund här för en kommentar. Kan du presentera våran fågel? Den fick bara skäll, kan du förstå det?